Sportlov och vackert väder. På tisdagen hade räddningstjänsten Tjörn upp ett hus på brandstationen i Skärhamn. Och många sportlovsliga barn och en hel del nyfikna vuxna tittade förbi. Här kunde man provsitta brandbilarna, släcka en mindre brand med pulversläckare, skjuta prick med brandslangar och många barn tyckte att det roligaste var att åka ner för brandstolpen. Man kunde även gå en tipspromenad och testa sina kunskaper när det gäller brand och säkerhet. För den som missar dagens möjlighet att se brandstationen Skärhamn så finns en ny möjlighet på torsdag mellan 10 och 12 på brandstationen i Stenungsund.